allihopa, nu har jag tänkt göra en video som ska handla om mig eller något. Jag menar, det var någon som undrade om jag kunde spela en video där jag berättar mer om mig själv. Och jag tänkte bara, ja, vad ska jag berätta om mig själv? Alltså det finns inte så mycket att veta. Sen har jag också tänkt att berätta lite om förskollärarutbildningen som jag går. För att det ville någon också få reda på. Så ja, jag tänkte utgå ifrån vad de har skrivit till mig. Så jag heter Emily Karlsson. Jag heter egentligen Emily Nygård Karlsson. Men jag får inte heta det i Sverige för att ett danskt... Jag vet inte om det är ett mellannamn eller efternamn. Men min mamma har det som efternamn här i Sverige i alla fall. Och jag och min lillebror skulle heta det egentligen, men det blev massa krav där och så måste man betala pengar och så vidare. Men i framtiden vill jag bara heta Emily Nygård, inte något jäkla Karlsson. Men jag heter Emily Karlsson och jag är skriven som Emily Karlsson. Jag är född 1994, den 18 april. Jag har gått ut skolan, både grundskolan, gymnasiet. Och nu går jag på universitetet. På gymnasiet läste jag samhällsspråk och turism och jag är utbildad reseledare. Jag kommer ifrån Ursult som ligger en mil utanför Tingsryd, ifrån ett litet ställe som heter Bosmåla. Och jag flyttade därifrån när jag var 2 eller 3 år. 3 år måste jag ha varit, för då skulle min lillebror komma. Så då flyttade vi till ett hus i Tingsryd. Jag har ett syskon och det är min lillebror Jonathan. Och han är född 1997. Just nu läser jag på universitetet till förskollärare. I framtiden vill jag jobba som förskollärare, men jag vill också utbilda mig till förskolechef. Mina drömmar, ja, det är, mina drömmar är att bli förskolechef, åka till USA, åka till London. Jag gillar att göra, alltså jag gillar att festa. Jag gillar faktiskt att plugga också, speciellt när man har så här grupparbeten och så, det är ganska kul. Och YouTube är ju mitt största intresse och det är det jag lägger ner mycket tid och pengar på. Det tar väldigt lång tid att spela in videos, redigera dem och fixa och dona och så. Annars är jag liksom en glad, sprallig, ganska social tjej. Men jag är också väldigt så här ensamvarg, jag klarar av att vara ensam över en helg eller så, och jag tycker det är superskönt. Men det var väl det jag hade att berätta om mig själv. Så var det någon som ville att jag skulle berätta lite om förskollärarutbildningen, så då tänkte jag göra det nu också. Jag är förskollärare på Linnéuniversitetet här i Kalmar. Och om ni tänker på att söka till Kalmar så ska ni veta, alltså det är bra att veta att byggnaderna ligger inte på ett och samma ställe, utan de ligger utspritt i Kalmar, men liksom förskollärarutbildningen är liksom kanske i 4 olika byggnader eller så, och universitetsbiblioteket ligger liksom där vi är mest. Föreläsningarna är 3 timmar, så man har en på förmiddagen och en på eftermiddagen, eller så har man en jättelång och då har man liksom förmiddagen och eftermiddagen, men man har ju lunchrast i 1 timme. Klasserna är väldigt stora, vi var 101 stycken från början, men nu är vi väl runt 70-80 stycken. Och man blir indelade i basgrupper och de baseras på varifrån du bor. Man kan aldrig liksom räkna med att lära känna hela klassen om du inte liksom flyttar runt eller så. Till exempel jag hamnade ju i en basgrupp med lite tjejer från Växjö och så hamnade jag i den gruppen för att jag bodde i Tingsryd först. Sen nu då har vi ändrat grupper, så jag har hamnat i en grupp där det kommer lite folk från Öland och Kalmar. Schemat är väldigt olika. Man får liksom ett schema för en kurs eller så. Och det kan ändras och så. Alltså det är som ett vanligt schema som du har på datan liksom. Hur mycket man är i skolan och så. Alltså jag läser ju heltid, jag läser 40 timmar i veckan.
bara att man får välja själv. Liksom, om man har självstudie så väljer jag själv om jag vill plugga. Liksom. Om jag vill lägga tid på plugg eller inte. Alltså jag måste ju göra det någon gång, men jag kanske gör det en söndag istället för en fredag. Liksom bara för att jag vill kanske sova lite längre en fredag, bara för att jag är trött efter skolan eller så. Jag är liksom, hur mycket det är i skolan, så det varierar från kurs till kurs. Alltså föreläsningarna är frivilliga, men ofta så är grupparbetena baserade på föreläsningarna. Så det är väldigt bra att gå på föreläsningarna. Om du inte går på föreläsningar måste du läsa hela boken, vilket jag oftast inte gör. Jag går på föreläsningarna och tar åt mig av det de säger och antecknar och så, men oftast så... Och då behöver man inte läsa hela boken, utan då letar man upp det man vill ta med i tentan eller så i boken bara och läser det och försöker omvandla det till sin egen text. Man gör hemifrån, alltså man gör väldigt mycket hemifrån. Men det är som sagt att man får tid till att göra det hemma. Man kan få liksom, innan en tenta så får man 3-5 dagar liksom självstudie för att man ska hinna med att göra tentan. Så det blir liksom inte så att du behöver sitta kvällar och skriva på tentan, utan, men det lägger du upp själv hur mycket tid du lägger på att skriva tenta. Vissa skriver en tenta på en dag och vissa kanske skriver den på 3 dagar då. Och föreläsningarna är inte alltid så att man har föreläsningar. Just nu har jag lektioner. Bild, musik, drama och rörelse har jag just nu som liksom lektioner. Så det är, då är det mer praktiskt. Och det varierar från vilken kurs du läser. Men vi har ju också föreläsningar, men inte lika mycket som man har en vanlig kurs. Men ni får ha det så bra, så hörs vi i nästa video. Hejdå!